Hej och välkomna till kanalen Husbilssambos. I den här filmen så kör jag ensam med husbilen norrut i Sverige och jag har siktet inställt på vildmarksvägen. Och vi har ju fått en del frågor från våra följare och det handlar bland annat om vilka utflyktsmål får man inte missa? Hur många dagar behöver man ha på sig för att komma runt de här 50 milen som det rör sig om man kör hela sträckan? Kan man få tag på diesel och gasol och dricksvatten längs vägen? Går det att tömma toalett och gråvatten? Kan man handla mat och förnödenheter längs vägen? Och finns det täckning för mobilen? Och är det något utöver det vanliga man behöver tänka på när man kör husbil i fjällen eller om man vill fjällvandra? Och sen sist men inte minst den stora frågan som kommer upp hela tiden, och det är ju, ska man köra vildmarksvägen medurs eller moturs? Vilket är bäst? Vilket är vackrast? Ja, följ med mig så får ni se. Innan man ger sig iväg så kan det vara bra att planera lite hemma i soffan helt enkelt. Och det första man kanske ska tänka på det är ju att vildmarksvägen den är bara öppen på sommaren. Alltså då pratar vi om själva sträckan över Kalfjället förbi Stekenjokk. Och den vill man ju absolut inte missa. Det är ju som fjällvandring fast på hjul. Den sträckan den är bara öppen mellan 6 juni och 15 oktober. Resten av året så är den helt enkelt igensnöad och snöröjs inte, så det går ju inte att ta sig fram där alls. Andra saker som är lite utöver det vanliga om man inte är van att vistas i fjällen, det är ju myggorna. Det finns ju alla möjliga sorters myggmedel som man kan smörja in sig med. Det finns apparater som utsöndrar myggmedel i luften. Det finns mygghattar, you name it. Så det får man ju skaffa lite efter behag. Och någonting som också kan vara bra att tänka på det är att ha lite extra myggnät med sig i husbilen. Så att man kan täta ventiler och takluckor om det skulle visa sig att man har lite för grovmaskigt nät där. För det finns lite småmygg och annat som gärna vill ta sig in via små springor och skrymslen, förarhytten och så vidare. Vill man gå långa promenader eller kanske rent av fjällvandra så finns det ju massa fina vandringsleder i anslutning till vildmarksvägen. Man kan göra olika avstickare, vandra till fjälltoppar och annat. Och har man då inte fjällvandrat förut så är det ju en hel del att tänka på. Det första är ju vädret. Alltså det kan förändra sig väldigt plötsligt och dramatiskt på Kalfjället. Det kan vara blött och blåsigt och väldigt kallt mitt i sommaren. Så att man behöver ha varma kläder. Jag brukar köra många lager, ullunderställ och bra jacka och byxor som klarar regn och blåst. Och sen riktigt bra skor eller till och med kängor med riktigt schyssta strumpor i. Gärna dubbla. Och se upp för skoskav och annat då så att ni går in skor och sånt innan ni ger er ut på långa vandringar. Och sen det här med teknik för att hitta. Alltså lita inte på att mobilen har täckning eller att du kan hålla den laddad hela tiden om du är ute och vandrar, utan ha med en vanlig hedlig kompass och en papperskarta så att du kan hitta och inte gå vilse. För oss som inte har förmånen att bo alldeles i närheten av vildmarksvägen så är ju nästa steg i planeringen, hur tar man sig dit? Och för min del så var ju det här en del i en större semesterresa och jag började ju ifrån Kalmar och jobbade mig upp längs ostkusten. Hade
Första övernattningen i närheten av Uppsala och sen hamnade jag i Timrå och tog mig vidare upp längs kusten mot Höga Kustenbron och vände sen in emot landet via Sollefteå och sen upp till Vilhelmina. Och där stannade jag och provianterade och botaniserade bland myggmedel och annat. Och så till att jag hade saker så att jag klarade mig några dagar framöver. Planen var ju att tillbringa ungefär 4 dagar längs vildmarksvägen. Det räcker ju inte till några längre vandringar och längre stopp och så, men man hinner se en hel del. En liten sväng in över norska gränsen hann jag med också. Sen vidare ner mot Strömsund. Planen var att Kattis skulle ta tåget från Kalmar till Östersund och ansluta där. Sveg och sen en avstickare in mot nationalparken Sånfjället. Ner genom Dalarna. Det viktigaste resmålet på hemvägen var Selma Lagerlöfs Mårbacka i närheten av Sunne. Sivans osthandel i Vara stod ju också på programmet här på hemvägen. Jätteroligt att botanisera bland alla speciallagrade ostar där. Då var planeringen klar och enligt kartan så skulle den här rutten bli ungefär 250 mil. Ja, det var ju en fin plan, tajmad och klar in i minsta detalj. Men hur blev det i verkligheten? Följ med på äventyret så får du se. När jag började närma mig Gävle så stannade jag till vid Dragon Gate som ligger strax utanför Älvkarleby. Det var helt öde när jag var där och det var från början tänkt att bli någon slags mötesplats mellan svensk och kinesisk kultur och affärsverksamhet. Nu är det väl mer restaurang, hotell och ett museum kan man väl säga. Och den enda anknytningen det här har till fjällresor det är att Dragon Gate ägdes 2004 av en kinesisk affärsman som hade gjort en förmögenhet på myggmedel. Nu var det dags för en rejäl lunchrast. Så jag svängde in på Ångersjöns ekoparkering och det måste ju vara en av Sveriges vackraste rastplatser. Man kan ju stå här över natten också och det finns en liten camping om man följer vägen lite längre bort här. Jag passade på att gå på de fina promenadstigarna där också och logga en cash. Och sen fanns det ju en jättefin badstrand upptäckte jag.
Dag 3 började med en upplevelse utöver det vanliga. Vi brukar ju undvika att åka över broar med husbilen, men eftersom Kattis som har broskräck inte var med så passade jag på att göra en liten extrautflykt. Istället för att svänga in i landet mot Kramfors så fortsatte jag norrut mot Ångermanälven och kom fram till Höga Kustenbron. Den är ju byggd 1997 och är ju näst efter Öresundsbron den högsta bron vi har. Pylonerna är ungefär 180 meter höga. Brospannet är ju Sveriges absolut längsta brospann på 1210 meter. Jag passade på att stanna till vid utsiktsplatsen i norra änden av bron och rasta där. Utsikten över bron härifrån är ju alldeles fantastisk. Och man ser ju tydligt att den är inspirerad av Golden Gate-bron i San Francisco. Efter att ha stillat min brohunger så bar jag av inåt landet. Via Kramfors, Sollefteå och Åsele så anlände jag så småningom till Vilhelmina. Och där var det ju dags att proviantera. Nu blev det ju lite förvirring med skyltningen här eftersom Konsum låg i samma byggnad som Systembolaget. Nu stod jag ju inför valet, skulle jag köra Vildmarksvägen moturs eller medurs? Jag valde moturs, dels för att det passade bättre in i den totala semesterplanen och dels för att jag får för mig att landskapet öppnar upp sig på ett fint sätt när man kommer från det hållet mot Stekenjokk. Men kommentera gärna om ni har kört med eller moturs och vad ni upplevde för fördelar med det ena eller det andra. Jag körde in en liten bit på Vildmarksvägen innan jag slog nattläge vid en damm. Den första etappen på Vildmarksvägen innehöll 3 stopp. Först Stalonberget med utsikten där. Sen Trappstegsforsen såklart. Och sen kyrkbyn där, Fatmomacke. Och någon myggmedel det behövdes inte idag för det var blåsigt så myggorna blåste bort. Att ge sig upp till Stalonbergets utsiktsplats det gör man enligt skyltarna på egen risk. Och det är brant och det är smalt och det är serpentinväg. Men jag gjorde ett tappert försök med mina 84 hästar och 3 ton. Och det gick ju faktiskt att ta sig hela vägen upp. Och vill man inte köra upp så kan man ju alltid gå upp för att få se på den fina utsikten. Trappstegsforsen var nästa stopp och ni som har sett våra tidigare filmer har nog räknat ut varför jag ville stanna här. Det är ju nämligen fråga om ett geologiskt fenomen. Trappan har en fallhöjd på ungefär 10 meter och består av ett antal naturliga skifferlager som bygger upp den här trappstegsliknande formationen. Och en bit uppströms från Trappstegsforsen så tog man i äldre tider plana hällar som man använde till att bygga broar av. Precis vid parkeringen så fanns det ett litet matställe som serverade allt från hamburgare till läckra fiskrätter. På vägen mellan Trappstegsforsen och Fatmomacke stannade vi vid en rastplats och kikade lite på utsikten. Det var rätt tjusigt.
I Fatmomakke finns förutom kyrkstaden en festplats, och vill man övernatta här så finns det ju ett antal ställplatser. Men jag parkerade på den stora grusparkeringen och passade på att gå en bit på vandringsleden som går upp till Marsfjällskåtan och Marsfjällets topp. Vill man veta mer om tiden i mitten av 1800-talet när de första nybyggarna dök upp i de här trakterna, så kan man ju läsa Bernhard Nords böcker I Marsfjällets skugga och Fjällfolk. De handlar om verkliga personer som kom hit till de här trakterna. Och materialet i böckerna har Bernhard skaffat genom att i slutet av 30-talet prata med byborna i Marsliden. Hittills hade jag haft väldigt bra täckning med mitt Telenor-abonnemang på mobilen, men här i Fatmomakke var det helt under isen, nästan obefintligt. Stekenjokkplatån var ju den här dagens stora begivenhet, men sen tänkte jag hinna med Brackåfallet också nere vid Stora Blåsjön. Den sista biten av vägen från Fatmomakke är en ganska brant backe, grusväg, som slutar nere vid Vildmarksvägen. Så här veckan efter midsommar så var det ju inga problem alls att få plats på parkeringen vid Stekenjokk. Och här kan du ju övernatta och stå 24 timmar, men på helger så får du stå till nästa vardag. Nej, hörni, nu tycker jag vi tar bort bakgrundsmusiken och lyssnar till tystnaden i fjällvärlden istället.
Nu var jag på resans högsta nivå över havet, 876 meter. Och den här vägen som går rakt över Kalfjället på Stekenjokkplatån, den byggdes av en enda anledning och det var för transporterna till och från Stekenjokkgruvan. Så länge gruvan var i drift så hölls vägen öppen även på vintrarna och då använde man norra Europas största snöslunga. Här på Stekenjokkplatån så var mobiltäckningen helt okej, men när jag lämnade och skulle köra därifrån så hade jag lite problem med att få igång Google Maps och få ut en position. Det räcker ju inte att komma åt GPS-satelliterna. Man måste ju ha mobiltäckning också. Eftersom jag aldrig har loggat en geocache i Norge förut så passade jag på och sticka över gränsen där och göra det nu när det var så nära. Sista stoppet för dagen blev vid Brackåfallet som är känt från Beppe Wolgers film Dunderklumpen. Det var ju i det vattenfallet som Blomhåret sjöng till vattenfallet. Det går bra att klättra ner där till nedre delen av vattenfallet och bada fötterna om man känner för det. Tiden går fort när man kör på vildmarksvägen. Det är mycket man vill se och göra. Så att, det är ju tur att det är ljust större delen av dygnet här. Men nu var det riktigt sent och dags att ställa sig för natten. Utsikten kunde man ju inte klaga på. Nu var det dags för den sista etappen på vildmarksvägen och den gick till Gäddede, vidare mot Alanäs och till Strömsund. I Gäddede finns ju någonting som påstås vara världens största snöskoter. Eller egentligen är det ju en 8 meter lång modell av en snöskoter. Nu var jag framme vid Skansen Alanäs som är en av de många försvarsanläggningarna som byggdes under andra världskriget här i närheten av norska gränsen. Efter att ha kört de 35 milen från Vilhelmina längs vildmarksvägen så var jag nu framme i Strömsund och gav mig in i de centrala delarna för att få tag i lite kinamat som jag längtade efter. Men jag upplevde det som att det var väldigt mycket folk och väldigt mycket bilar överallt så att jag bestämde mig för att ta den här akklimatiseringen till civilisationen i lite långsammare takt och förflyttade mig till utkanterna av Strömsund till en fin plats där. Ja, då var min resa på vildmarksvägen slut eftersom jag skulle vända från Strömsund ner mot Östersund för att fortsätta semestern där och möta Kattis som kom med tåg från Kalmar. Men den resan får ni se i en annan film. Hann jag med att se allt man kan se då på vildmarksvägen med mina 4 dagar i området? Nej, det hann man inte. Det finns otroligt mycket mer att se och mycket fler vandringar att göra. Och
Och de flesta frågorna som ni har ställt er, de har ni ju fått svar på i filmen, men jag kan ju sammanfatta lite grann här på slutet att det var ju inga problem att få tag i drivmedel, bensin, diesel, gasol och sådana saker. Det fanns ju på flera ställen, bland annat vid ICA-affären vid Blåsjön, där vid macken, välsorterad ICA-affär. Och dricksvatten var ju heller inget problem att få tag i på olika ställen. Tömma gråvatten var väl lite mer sällsynt att man hade möjlighet att göra, men tömma toalett var inte så svårt. Täckningen för mobilen, den var ju lite varierande. Alltså på de flesta ställena längs själva vägen så var det ju inga problem. Däremot om man gjorde en avstickare till exempel Fatmomacke så var det ju i princip noll täckning för Telenor i alla fall. Och sen var det ju väldigt bra täckning på Stekenjokkplatån, men sen när jag körde söder utifrån den så blev det lite sämre längs vägen igen, men ja, mestadels bra täckning. Och sen svaret på den stora frågan då, om man skulle köra vildmarksvägen medurs eller moturs. Jag körde ju moturs och tyckte det var fint, men jag har ju inte provat att köra medurs så jag vet ju inte om det är någon större skillnad. Men jag tycker det var ett väldigt vackert landskap som öppnade upp sig när man kom från Fatmomacke-hållet och upp mot Stekenjokk till exempel. Tack för att ni har tittat ända hit och hoppas ni vill se mer om våra semesterresor i våra kommande filmer.